is blue like the Atlantic and going down. One, two, three, let's go! So cute! Vi fick reda på att Ann Kruse fyllde år, så vi har gjort massa tårtan här till henne. Och här har jag lite så här fika och grejs. Och nu ska vi gå på våran träning och överraska henne. In the way! Lite coolt att få med alla på film faktiskt. Bra då, skänklarna är helt stilla. Och händerna är jättestilla också. Oh, wow. Read a dreamy. Ska jag byta till något annat som var bra, eller? Va? Du har ju två oavsett bra ställning. Hon är skitsöt. Nu har vi ätit lite. Oh my god, jag filmar inte ens maten. Oh ja, nu så ska vi rida vår andra lektion. Oj, what the fuck? Quilero, what are you doing? What are you doing, Quilero? Ut. Bra, Elin! Oh my god, run. And I'm running to the hills. Är det samma höjd? Ja. Nej. Snälla. Ja. Vi har kört andra lektionen för idag. Aj, aj. Vad har den? Det är bra för alla. Aj, jag vill fan asgroa. Filmar du? Skicka